Gwen Stefani lurade sina följare på 1 april. Nu rasar hennes fans. Hon har sedan tidigare 3 barn tillsammans med exet Gavin Rossdale som enligt flera uppgifter var otrogen mot Gwen Stefani när hon låg på BB. Den 1 april publicerade artisten en bild på ett ultraljud på Instagram och skrev "Det är en flicka". Bilden orsakar raseri hos vissa fans som menar att bilden var smaklös och att den är en förolämpning mot personer som inte kan få barn. Skämtet är för dåligt för någon som många ser upp till, skriver en i kommentarsfältet. Men flera personer skriver också att man måste få ha lite humor och att de inte tog illa vid sig av bilden.